Rosengård är en klubb som för tillfället består av 14 lag med både tjejer och killar, ända ner från knattarna upp till seniorerna. Herrlaget spelar för tillfället i division 1 men har givetvis högre mål. Juniorlaget spelar juniorallsvenskan men siktar även dem upp. Många av ungdomarna är ute på Rosengård och tappar tron på sig själva. För mig handlar det inte bara om att ge dem en fotboll och en fotbollsplan, utan mycket mer. Som att till exempel ge dem en plats där de kan komma, där någon bryr sig och tror på dem. Vi på SC Rosengård lägger ner oerhört mycket tid och resurser på att ge de här ungdomarna en framtidstro och en tro på sig själva. Tänk ändå att det idag finns över 1 miljon människor med utländsk bakgrund i Sverige. Då talar vi om människor som oftast har en helt annan referensram än vad du och jag kanske har. De drömmer på ett annat språk, de nynnar inte med när man spelar Thomas Ledin på radion. De känner inte till trasan och bananer, de spelar inte innebandy, de äter inte kaviar från en tub. Men vad de gör är att de står för 90% av befolkningsökningen i Sverige just nu. Och de handlar för över 200 miljarder kronor om året. FC Rosengård är sjukt stolta över att vi befinner oss mitt i det nya Sverige som nu växer fram. Och det är ingen tävlingsgymnad, okej? Okej. Det är klart. Hobby Mål är ett arbetsmarknadsprojekt som finansieras av Europeiska sociala fonden. Vi riktar oss alltså mot Rosengårdsborna som befinner sig i arbetslöshet och i långtidsutanförskap. Genom projektet så har cirka 400 personer fått ett arbete. Inom klubben jobbar man hårt för att skapa förebilder, positiva förebilder. Så det bestämde att vi skulle slopa alla logo på våra matchtröjor och istället skriva något vettigt riktat mot våra ungdomar. Vi i A-laget spelar därför med texten "Skolan är viktig" och det känns helt rätt att sända den signalen utåt. Vi har en del kända spelare som kommer här från Rosengård. Zlatan Ibrahimovic, Labinot Harbussi och Yüksel Osmanowski. Så klart så vill vi här i FC Rosengård jobba vidare på detta. Och därför vill vi kunna erbjuda den bästa utbildningen som finns för våra ungdomar när det gäller fotboll. Vi vill inte bara utbilda dem, utan vi vill känna att de kan leva kvar i sin dröm att en dag kanske bli en ny Zlatan. Jag tror på laget. Jag tror på våra ungdomar. Jag tror på FC Rosengård.
Jag tror på mig själv. Jag tror på dig.